Och vi har ingen tid att förlora, så att jag Nej. tänker att du sätter igång. Ja, tack så Varsågod. mycket. Ja, och tack så hemskt mycket för att jag får möjlighet att prata med er idag. Det här med bedrägerier och internet, det är ju någonting som verkligen hänger ihop. Jag heter Lotta Marutsson, jobbar på polisens nationella bedrägericentrum som är organiserat på NOA, den nationella operativa avdelningen på polisen. Om vi tittar på hur bedrägerierna utvecklats över tid så ser vi att från 2005 hade vi ungefär 50 000 anmälda bedrägeribrott och förra året hade vi 193 000. Det är en ganska stor utveckling och många som anmäler bedrägerier. Och det här kan man ju också se att det här hänger ganska starkt ihop med vår digitala utveckling i samhället. Det som hände mest under 2022 jämfört med 2021, det var att vi ändå hade en nedgång på identitetsbedrägerierna och annonsbedrägerierna. Annonsbedrägerierna steg ganska kraftigt under pandemin, så det var ju bra att de gick tillbaka en liten del. Bedrägerier genom social manipulation ska jag återkomma till, men det var ju det området som ökade mest under 2022. Kortbedrägerier har under flera år gått ner lite grann, men nu är det igen vår största kategori av bedrägerier som anmäls till polisen. Och det är då kortbedrägeri att man använder någons kort och gör bedrägliga köp på olika sidor i de flesta fall. Det här med bedrägerier genom social manipulation, de delas upp i tre olika kategorier. Vi har investeringsbedrägerier där någon begär att, eller ger dig ett erbjudande om att du ska investera i något väldigt lukrativt, att du ska få flera gånger tillbaka dina pengar på väldigt kort tid. Romansbedrägerier är en annan sort av bedrägerier genom social manipulation där någon utger sig för att vilja ha en relation med dig och sen, men hela syftet är att lura dig på pengar. Det som Björn pratade om i inledningen här är det som kallas för phishing eller telefonbedrägerier. Och det hade vi hela 21 600 anmälda sådana brott förra året. Befogenhet står för att någon utger sig för att ha någon slags befogenhet, till exempel att man ringer från banken eller att man ringer från polisen eller någon annan myndighet och som du kan ha förtroende för. Här har vi lite exempel på befogenhetsbedrägerier. Det kan faktiskt vara så att de här barnbarnbedrägerierna som vi såg för några år sedan är också en typ av befogenhetsbedrägerier. Men det som vi har sett mycket mer av den senaste tiden, det är ju sms-barn. Alltså att någon utger sig för att vara barn eller barnbarn och kontaktar via sms och säger att telefonen är trasig, till exempel. Och sen så har vi de typiska telefonbedrägerierna. Det är inte ovanligt att telefonbedrägerier idag börjar med ett sms, där du själv ska kontakta personen. Vi hade över 20 000 anmälda sådana brott förra året. Vi hade närmare 620 miljoner i brottsvinster bara på telefonbedrägerier. Och det som är anmärkningsvärt med just telefonbedrägerierna är att det här är verkligen våra nätverkskriminella i Sverige som begår de här brotten. Nätfiske skulle jag prata om, eller hur? Det ska vi göra nu. Vad är nätfiske för någonting? Ja, det kan ju vara de här sms:en till exempel. Att man skickar ut otroliga mängder av paket-sms. Din beställning du behöver göra någonting för att din beställning ska gå rätt eller den har fastnat i tullen eller någonting sånt. Det är de här sms-barn till exempel, där man skickar ut väldigt mycket sådana här sms på en och samma gång. När det gäller paket-sms så vet jag att många, speciellt under pandemin, kände sig väldigt träffade och undrade hur kunde de veta att jag precis hade gjort en beställning? Jag kan säga att med all sannolikhet så kunde de inte ha en aning om det. Men skickar man ut kanske 15 000–30 000 sms till olika mottagare så lyckas man träffa en hel del som faktiskt har gjort en beställning precis någon dag innan.
Och detsamma gäller de här mejlen som man kan få. Vi får väl alla en ganska stor mängd av mejl med olika erbjudanden. Men får man ett mejl som det här, det är väldigt liten text på det här, jag vet det. Men det är bara för att jag ville få med hela mejlet. Här ser det verkligen ut som att det skulle kunna vara Nordea som har skickat det här mejlet. Och varför, om nu Nordea har skickat ett mejl, varför skulle man inte kunna lita på den länken? Men om vi tänker efter lite grann. Om jag klickar på den här länken, vad kan hända då? I bästa fall kommer du bara till någon svarsida där du ska lämna ifrån dig dina personliga uppgifter som banken faktiskt borde ha. I värsta fall skulle du kunna installera en skadlig kod på din enhet, antingen telefonen eller datorn. Det har nyligen släppts en global undersökning där man har frågat personer runt om i världen över hur utsatt man är för olika bedrägeriförsök. 80% svarar att man har fått något försök det senaste året. Och hela 60% säger att det var under den senaste månaden. Och i de allra flesta fall så är det via telefon eller sms som man får. Och strax efter det så är det e-post och olika textmeddelande tjänster. En textmeddelande tjänst är till exempel Facebook Messenger, WhatsApp eller Telegram. Det är de allra vanligaste sätten att försöka, och det här är en global trend som vi måste försöka förhålla oss till. Så, vårt digitala liv, vad betyder det för oss? Vad behöver vi tänka på? Om du tänker att du träffar någon på gatan, så gör du en bedömning av den personen i verkliga livet. Men om du träffar någon eller får kontakt med någon via nätet, så har du inte den möjligheten att göra den bedömningen och avvägningen utifrån din erfarenhet. Då behöver du kompensera den här bristen på bedömningsgrunder med någonting annat. Du kanske behöver försöka googla användaren, googla annonsen eller googla några bilder som används här. För många gånger så används de här vid flertalet tillfällen om de är bedrägliga. Social manipulation är någonting som, det är konsten att manipulera människor. Och människor utifrån att man har en välvilja och ett förtroende till sin omgivning. På engelska kallar man det för the art of human hacking. Man hackar människor genom att övertyga, vara vältalig, vara charmig och verka insatt. Varför fungerar bedragarnas knep då? Vi vill ju som människor passa in i vår omgivning. Vi vill hjälpa till. Och framförallt så vill vi inte verka lite dumma om det är nu någon som påstår någonting som vi känner, kan det där verkligen vara sant? Och så försätter ofta de här bedragarna oss under en ganska hög stress. Om någon säger att ditt barn behöver hjälp, det är klart att du vill försöka hjälpa till. Men om du har en digital kanal bara som ni har kontakt, då behöver du kontrollera den en gång till. Det kan vara så att någon, de utger sig, säger att något håller på att försöka göra ett bedrägeri mot dig och du är den enda som kan hjälpa till. Tänk efter en gång till. Är det verkligen bara du som kan göra någonting? Den som har bäst möjlighet att stoppa någon transaktion som är på väg, det är din bank. Så ring banken. Jag skulle ändå vilja skicka med några saker som jag tycker är bra att tänka på. Många som jag pratar med säger att man hade liksom en konstig känsla i magen när bedrägeriet började. Lita på den där konstiga känslan i magen och avstå om det inte känns bra.
Vi har pratat om att dubbelkolla alltid och framförallt klicka aldrig på några bifogade länkar. Då utsätter du dig själv för en ganska stor risk. Kontrollera igen istället via andra vägar. Du kan ju söka upp ett telefonnummer och ringa och kolla om man har skickat det här sms:et eller mejlet, eller bara ring en vän och fråga om det verkar troligt. Och framförallt, låt dig inte stressas. Det är aldrig så bråttom att du måste agera här och nu. Japp. Stort tack, Lotta. Det är oroväckande hur många olika verktyg de har i sin verktygslåda. Jag tänker, det är många äldre som tittar idag i digitalt och på de här fysiska platserna. Men vi måste ju också en gång bara avliva den här myten att det bara är äldre som drabbats, eller hur? Absolut. Om man tittar generellt och tittar på alla anmälda bedrägeribrott så är det en man i 40-50-årsåldern som bor i storstad som är den typiska anmälaren. Mm. Och den är ju långt ifrån den bilden. Och då ligger ju jag i riskzonen. Du ligger ju klart i risk. Ja, men jag har faktiskt också gått på några bluffar. Det var en arbetskollega till mig på ett annat företag som hade fått sin mail hackad. Mm. Så att mejlet såg ju verkligen ut att komma från den personen. Och då var det en rapport eller en sammanställning av ett arbete vi hade gjort tillsammans, och då skulle jag öppna det. Och som tur var så har ju Internetstiftelsen väldigt bra säkerhet i det digitala, så att det hände ingenting. Men jag hade ju ändå blivit lurad. Ja, och det här, det är ju jätteenkelt, speciellt i det här fallet så hade ens konto blivit hackat. Eller om till exempel mejladressen är snarlik, att man bara kanske ändrat på en bokstav eller någonting sånt där, vilket är ganska vanligt också. Mm. Jag har också funderat på det här. Du sa att man nu för tiden så får man ofta sms och så är det ett telefonnummer man ska ringa upp. Och det här har ju att göra med så kallad spoofing, alltså att man förfalskar avsändarnummer eller avsändarnamn. För de här bluff-smsen kan ju komma i samma konversation som man redan har pågående med ett riktigt företag, så att säga. Ja. Hur ska man komma till rätta med det här? Ja, här behöver vi jobba tillsammans med teleoperatörerna och Post- och telestyrelsen, och det gör vi, och vi försöker få se hur man ska kunna stoppa det här eller göra det mycket svårare att begå just den typen av sms-utskick i alla fall. Så jag har god förhoppning om att vi kommer komma längre framåt här. Men än så länge så måste vi alla vara uppmärksamma på det här. Mm. Ja, och anledningen till att jag tog upp det är just för det som du sa, att det är enklare att hacka en mänsklig hjärna än tekniken. Och då kanske vi behöver använda tekniken för att få ett så bra skydd som möjligt. Absolut. Och det jobbar vi inom polisen för varje dag, att vi ska sätta upp nya hinder som gör det svårare att begå den här typen av bedrägerier. Men ju mer hinder vi sätter upp, ju mer kommer man att gå på själva människan. Så människan måste också vara rustad för att stå emot de här bedrägeriförsöken. Jag har en sista fråga. Mm. Och det är att jag har ju snappat upp att polisen har gått ut med informationen att väldigt mycket av de internetrelaterade bedrägerierna har koppling till den här gängkriminaliteten som nog inte har undgått någon. Mm. Har det här förändrats från förut? Är det här en ny arena för de gängkriminella? Ja, men de gängkriminella, när det startades upp mycket, då var det ju den narkotikaförsäljningen som var väldigt central för deras verksamhet och som de skaffade pengar på. I med vårt digitala liv så har ju nya möjligheter öppnats. Man kanske har lite bråttom ibland när man släpper olika appar och tjänster på nätet. Att det ska vara användarvänligt, absolut, det ska det vara. Men vi behöver också se till att vi har en stark robusthet i de här systemen så att de inte går att manipulera. Mm. Och om det nu så är då att de här internetrelaterade bedrägerierna är kopplade till gängkriminalitet i Sverige, innebär det att det blir lättare att jaga de här internetskurkarna? Ja, men det kan man väl säga på sätt och vis. Alltså man kan ju koppla och titta på var de här sakerna har sänds ifrån. Vem som kanske tar emot pengar, det är ju digitala spår, så där, dit når vi. Men problemet är ju att det där är ju målvakter. Det är ju inte de som verkligen organiserar det här. De som organiserar det här är inte säkert att de sitter i Sverige en gång. Nej. Vi hoppas att ni lyckas fånga fler än vad ni gör nu med både teknisk och resurshjälp kanske. Absolut. Mm. Stort tack, Lotta, tack för att du kom hit idag. Tack så mycket.
Och vill ni som tittar digitalt lära er mer om hur ni kan skydda er mot internetrelaterade bedrägerier så rekommenderar jag ett besök till internetkunskap.se. Där kan man bland annat ta någon av våra 20 snabbkurser i säkerhet på nätet som tar ungefär 3-5 minuter att göra vardera. Perfekt självstudiematerial eller som material till studiecirklar. På internetkunskap.se har vi nyligen också publicerat en artikel där Gitte Pålsson berättar hur hon blev lurad på sina livsbesparingar. Och till den artikeln så kan man lyssna på en podd där man kan höra hur bedrägeriet gick till steg för steg och dessutom få insiktsfulla kommentarer och tips på hur man kan skydda sig från kriminalkommissarie Jan Olsson, för övrigt kollega till Lotta som vi precis har lyssnat till.